Den här berömda snurren i hörnet och varför vi snurrar. Eller är det verkligen en snurr? Kan det vara så att man ska röra sig i ett V istället? Så är det nog. Till min hjälp är Albin som har fått äran att plocka upp bollarna efter träningen. Och så hoppas jag att ni känner efter detta avsnittet att ni fått reda på varför ska vi snurra, hur gör vi det och vad är andra grejer att tänka på när vi tar beslutet. För mig så ska vi inte överdriva det här med snurren och att det är någonting vi söker. Vi ska hålla det så enkelt som möjligt och kan vi undvika den så gör vi det. Men det finns situationer när den hjälper oss och då ska vi göra den. Filmar du Johan? Men om vi börjar i den änden, varför snurrar du Albin? För att komma rätt i banan. Rätt i banan? Jag känner att det öppnar för mycket. Om bollen kommer här och jag går in, kör T-rexen, då är det ganska öppet här. Banan tar slut? Ja. Ja. Ja, bra. T-rexen. För att bryta ner detta så tycker jag om att prata om den här osynliga linjen. Jag ska snart ta bort den. Men om vi utgår ifrån den här. Här har vi vår grundposition. Det som händer den sidan om linjen gör vi med vår forehand om vi är högerhänta. Annars är det rätt stor risk att just det här kommer börja hända. Vi har ungefär 8 meter till vår partner när vi har dragit isär så här. Så att vi ska vakta vår grundposition och det grövsta. Och motståndarna vi möter brukar vilja få oss ur den här positionen. Men just ett sätt här och varför vi använder snurren i detta läget när bollen kommer in hit. Det är för att här, regel 1 funkar. Vår forehand kan vi använda den sidan av strecket. Men vi är också i vår position, vår grundposition. Och 1,5 meter längre hit, gapet blir procentuellt väldigt mycket större. Motståndarna ska få göra något otroligt bra för att få oss bort härifrån så länge vi är bak. Och det är en av anledningarna till att snurren kan vara fördelaktig för att hålla position. Men i detta fallet också den andra anledningen är att banan kan ta slut om bollen kommer in med vinkel. Kör T-rexen. Kommer bollen då, däremot in mot höger ben istället, då kan det bli svårt att först släppa förbi den på den här sidan och sen snurra. Utan där släpper vi in bollen och sen följer efter. Så det där är en avvägning och ett beslut att ta tekniskt sett. Där, släpper in, följer bollen. Där, släpper in och följer bollen. Samma gäller på backhandsidan. Samma resonemang kring linjen dock. Så blir det ju då att det som händer in mot väggen ska ske med backhand om linjen hade varit här. Allt som händer denna sidan om sker med forehand. Är det en boll som kommer in väldigt högt så är det också en fördel för oss att kunna slå den här uppe. För om den kommer in högt och vi hamnar här med vår forehand. Så jag skulle vilja säga att det finns egentligen 3 skäl till att göra den här snurren så länge bollen har gått emot bakvägg. Det är behålla vår position, att följa den här regeln med vilket slag vi slår på vilken sida om linjen för att inte banan ska ta slut och begränsa oss. Och sen är det att attackera bollen om den är hög uppifrån och ner. Och då, för att kunna göra det så behöver vi ha bollen utifrån kroppen. Och det kommer vi aldrig få plats till om vi hamnar här. Tekniskt sett då Albin? Ja. Racket lågt för det första. Racket lågt, samma höjd som bollen? Ja. Yes. Och sen börja på benen, men det är kanske självklart. Ja. Jobba lågt. Och sen jag försöker att inte korsa fötterna. Just det. Liksom jobba små steg hela vägen. Jag följer ju med bollen. Och då är vi på något som kallas att vi rör oss i ett V. Ja. Och den är superviktig. Att vi går härifrån, vi går hit och sen att vi kommer fram så att vi skapar det här V-et. Ja. Så att vi, oavsett hur tung bollen är eller låg den blir, att vi ser till att komma bakom den. Sen är det också en annan ganska bra effekt. Ska du snurra 5 gånger i rad så är det rätt skönt att inte köra den här.
för det tar slut ganska snabbt. Yeah. Så det är väl en av anledningarna till att röra sig i det. Men framförallt att följa bollen och se till att komma bakom den. Vi kan dela upp den här i lite olika steg för att lära oss den, så jag tänkte dela med mig av några tips där. Oj. Vi ska bygga upp den här snurren nu och då vill jag skapa ett rörelsemönster där Albin i detta fallet följer bollen. Racket följer bollen och fötterna följer racket. Och jag lägger till att bollen ska studsa 2 gånger extra efter den har varit i bakväggen. Och sen vill jag Albin följer bollen med racket och därefter spelar den, rullar den egentligen längs backen bara igenom här. Jag vill inte att de ska tänka på slagets kvalitet. Jag vill bara fokusera på rörelsen efter bollen så att vi hittar den här, att vi följer, att vi inte beräknar var bollen går någonstans. Redo Helge? Japp. Kom bra. En. Kom bakom. V1. Inte bara snurra runt. Den. Där ja. Så ja. Bra där. Ja, okej. Redo för att spela över nät då? Japp. Kör vi nu då? Ja. Ja. Där ja. Där. Ta den på högsta punkten när du kan. Ja. Spela den över nät. Nu. Där. Nej. Okej. Det var snurren efter bakväg och varför vi gör den. Men inte att överdriva, för att om bollen bara är lite mer till höger för Albin så att den går mot hans ben som är närmast sidväggen, så släpper vi in den och följer efter bollen istället. Släpper in och följer bollen. Vad duktig du är Albin. Den är fin. Den är fin. Kändes bra Den gillar du lite bättre. Ja, det är lite skönare. Den andra snurren då. När vi pratar sidväggen först. Värt att säga här att för mig är det inte alls självklart att vi ska snurra på denna bollen. För du kan lika gärna följa bollen ut med forehand. Ja. Ja. Och speciellt kanske på denna sidan där du får ditt forehandslag som oftast är starkast och lättast att styra, så är det kanske att föredra. Vi ska lägga linjerna på lite annat sätt. Men tekniskt sett kan det faktiskt vara så att det är lättare att ha en teknik som bygger på att vi snurrar. För att då följer vi ju bollen. Och för när bollen går in med vinkel, vilket den måste göra om den ska ha en dubbelstuds, först sidglas, sen bakglas. Om jag spelar den sidan linjen, då vet Albin, eftersom han står på sin imaginära linje, eftersom han är en välutbildad paddelspelare, att den kommer att gå i sidvägg först. Och går den i den bakre panelen så vet du att du kommer kunna använda bakvägg. Ja. Så det naturliga för dig i det fallet Albin är ju att härifrån följa bollen in. Och sen kommer den ut på andra sidan. Ja. Ja. Du måste verkligen ha koll på var du står om du väljer att öppna upp, för att då skulle bollen gå i bakväggen först och du förbereder för en forehand, så har du gått ifrån den. Ja. Så det skulle då vara argumentet för att ha den där snurren på plats. Ja. Albin har identifierat att den här bollen kommer att gå till höger om mitt högra ben, vilket innebär att den träffar sidvägg först. Det första du ska göra är att du stänger hörnet. In, kika, precis. Racket pekar mot nocken för att kolla efter om den här bollen går rakt i hörnet eller i sidväggen först eller i bakvägg. Därefter följer racket bollen och fötterna följer racket. Testa. Racket efter bollen, Albin. Ja. Ja. Kommer. Varianten som funkar om vi har lite kontroll på grejerna, men den bygger också på att racket ska följa bollen. Det är att Albin bestämmer sig här för att spela med forehand i hörnet, eller på den här bollen.
Så öppna upp och sen får vi jobba ut. Men jätteviktigt att racket fortfarande är bakom bollen hela vägen så att vi följer den. Testa. Där. Ut. Precis. Det var väl egentligen det om snurr i hörnet. Vi har 2 olika varianter. När den går sidvägg, bakvägg och sen har vi då bakväggen först. Hoppas ni känner att ni har fått svar på varför vi snurrar och sen då om vi tar beslutet att följa med bollen, hur vi gör det rent tekniskt. Har du fått det, Johan? Har du fått svar? Kör T-Rex.